Välkommen till Vibe Cities klimatfrukost. Jag heter Lena Holmberg som ska leda samtalet idag tillsammans med min kollega Sandra Sjö som på ett förträffligt sätt rattar tekniken. Formatet är enkelt och kort och avslappnat. Du kan äta frukost under tiden. Det är helt okej om frisyren inte är riktigt på plats. Vi kör en knapp timme. Första halvtimmen har vi gäster som ger oss kunskap och praktisk inspiration. Och sen så får du också ett värdefullt tillfälle att reflektera kring ämnet med andra deltagare och med gästerna. Och kanske också göra lite nya bekantskaper. Vi spelar in den första halvtimmen av varje frukost så att det går att titta och lyssna på i efterhand. Och klimatfrukostar, det gör vi ju då och då på ett aktuellt tema. Så spana in vår kalender på webben och vårt nyhetsbrev och våra uppdateringar på LinkedIn. Om du vill vara med på fler. Och har du ett ämne som du vill att vi tar upp så ja, skriv i chatten eller ta kontakt med oss efteråt. Så nu är det alltså dags för klimatfrukost nummer 32. Och temat denna gång det är att driva konkurrenskraft genom klimatomställningen. Och företagens roll i klimatomställningen har ju kommit allt högre upp agendan i Sverige och internationellt. Så Vibe Cities satsar därför på att accelerera samverkan kommun näringsliv för att både stärka företagen och nå missionen. Och ett första steg i samverkan med Sveriges kommuner och regioner samt klimatkommunerna har varit att samla goda exempel som visar på bredden av möjlig samverkan. Men nu tar vi alltså ett kliv med denna klimatfrukost och vi utforskar exempel på samverkan kommun-näringsliv. Men också hur vi inom ramen för Vibe Cities kan skapa ännu mer synergieffekter. Och våra gäster idag är Louise Feldin, näringslivsdirektör i Linköpings kommun. Martin Andersson, näringslivsdirektör i Varbergs kommun. Och Eva-Lena Aldin, vice vd och hållbarhetschef på Business Region Göteborg. Och vi skulle haft med oss Göran Dahlén, näringslivsdirektör i Örebro kommun, som tyvärr blivit sjuk. Krya på dig, Göran! Men varmt välkomna ni andra. Jag kommer börja med att ställa samma fråga till er eftersom ni kommer från städer med lite olika förutsättningar och därefter övergår vi till mer av ett samtal kring vad vi kan göra tillsammans. Och i Vibe City så arbetar vi mycket med att visa på att framtiden är redan här, den är bara ojämnt distribuerad. Det vill säga vi sprider information om goda exempel så att andra kan bli inspirerade. Och det är precis det vi ska börja med att göra nu. Så första frågan till alla er tre, det är om ni kan ge ett exempel på hur er stad, er kommun har jobbat med samverkan kommun-näringsliv för att driva konkurrenskraft genom klimatomställning. Och då lämnar jag ordet först till Louise Feldin, näringslivsdirektör i Linköpings kommun. Ni är ju en av de 23 städerna som är med i Vibe Cities program Klimatneutrala städer 2030. Vilket exempel vill du lyfta fram och varför kanske valde du just det? Nej, men tack Lena. Och jag tänker jag skulle vilja backa lite innan jag går på exemplet. Precis som du säger så är vi ju då medlemmar i Vibe Cities klimatneutrala städer 2030. Och anledningen till att vi valde att gå in, det är inte bara för att ni bedriver väldigt bra verksamhet, utan det var också att vi tog ett klimat- och energiprogram 2022. Alltså kommunfullmäktige antog ett klimat- och energiprogram 2022. Som säger att vi ska bidra till att kommungeografin uppnår netto noll växthusgasutsläpp senast 2045. Det är väl som jag vet i linje med det nationella klimatmålet. Och här finns ju då insatser både för bygg och anläggning, fastigheter, transportmobilitet och så vidare. Vi ska minska växthusgasutsläppen med 85% jämfört med 1990. Och det är samtidigt som vi växer väldigt kraftfullt. Vi växer fortfarande. Det är inte alla kommuner som gör, men vi växer stadigt och vi förväntas bli 200 000 invånare 2040. Och då säger det sig självt att vi inom kommunkoncernen ensam inte kommer kunna nå målet. Så Vibe Cities för oss då, det var liksom en slags hävstång på vårt klimat- och energiprogram. Och ett konkret exempel som, på vad vi har gjort då för att kunna samverka med näringslivet. Det är att vi inom ramen för klimatneutrala tog fram testbäddscheckar som startups och scale-ups som
utveckla nya lösningar som kan bidra till att minska koldioxidutsläppen och bidra till klimatomställning kan söka. Och det är som sagt riktat mot kunskapsintensiva, innovativa företag. Det är en check på 20 000 i reda pengar. Men vad det framförallt är, det är att bolaget får möjlighet att testa och verifiera de nya lösningarna i vår testbädd Ebbe Park. Det är en blandstadsdel i centrala Linköping som har vuxit fram ur ett gammalt industriområde. Här får man då testa tillsammans med några av våra parter inom klimatneutrala. Och man kan söka de här checkarna året om. Men för att ytterligare boosta kännedom så har vi också startat upp ett draknäste där bolagen kan få pitcha sin lösning från jury. Och vi var ju lite oroliga för sig, 20 000 är det för lite, men det ska ju ändå vara, vi är ändå en kommun som delar ut pengar och det är många som ska få ta del av det. Men sedan lanseringen september 2022 så har vi faktiskt beviljat 11 checkar och intresset är stort. Vi kommunicerar också de här bolagen som får testbäddscheck, vad de förväntas göra med den här testbäddschecken och vad som skedde, liksom hur testperioden utföll. Jag kan stanna där. Otroligt spännande. Bara en kort fråga, Louise. Skulle du vilja säga att det är någonting speciellt i Linköping som gör att ni har möjlighet att göra detta? Eller är det här ett koncept som skulle kunna göras i andra kommuner? Jag skulle säga att ett koncept som skulle kunna göras i många kommuner. Vad vi gjorde var att vi tog så att säga en del av våra projektmedel och de resurser som vi hade inom ramen för klimatneutrala och avsatte det till innovationsfond. Anledningen till att vi gjorde så, det var för att vi inte när vi sökte program, att när vi gick in i så att säga och ansökte om att komma med, att vi ville inte pinpointa vissa företag, utan vi ville öppna upp för att så många företag som möjligt skulle kunna vara med och hjälpa oss på den här resan. Och därmed så skapade vi, det här var en av lösningarna. En annan lösning var att vi också har Linköping Science Park med som partner, så att de i sin tur får så att säga herbergera då och kommunicera klimatneutrala till alla bolag som vi har inom ramen för Linköping Science Park. Då. Så jag skulle säga att de flesta skulle kunna göra det här. Däremot så det som har varit hjälpsamt är att vi också har den här testbädden på plats. Testbädden på park finns, det finns en struktur för det. Det är vi också, kommunkoncernen, som har rådighet över den här stadsdelen, för det är våra fastighetsbolag och det är vår tekniska verk som äger fastigheter och infrastruktur. Och det är ju en av kraven för att man ska kunna söka, det är att man har en partner med sig. Man måste ha liksom en kommit överens med Stångåstaden eller tekniska verken att man ska testa den här lösningen. Sen ska jag säga också att det inte bara är Ebbe Park vi gör det här. Vi gör tester även på andra delar av Linköping, men fortfarande så måste det vara en av våra kommunala parter eller RISE eller LIU som är med som en garant för att det här är på riktigt. Men jättebra, för det, man vill ju gärna kopiera vad andra har gjort, men det är jättebra att veta lite mer kring förutsättningarna. Och det finns en länk, tror jag, i man kan läsa mer i chatten. Jajamän, och du har redan fått sådana som säger jätteintressant här som säkert vill prata vidare med det. Jättebra! Vi rör oss lite söderut till en av Vibe Cities medlemmar, nämligen Varberg. Och där har vi näringslivsdirektör Martin Andersson med oss. Vad vill du lyfta från allt spännande som händer hos er? Ja, det är ju bara frågan vad man ska välja. Men jag tänkte faktiskt börja med ett litet exempel från näringslivet och kommunen. Här finns ju sedan länge Södra har en stor anläggning i Varbergs kommun, Bärobruk, där man tillverkar massa, man har en stor såg och man har en KLT-fabrik, alltså korslaminerat trä. Sedan många år så är det ett gott samarbete med det kommunala energibolaget Varberg Energi, och genom samarbetet där så förser man stora delar av Varbergs kommun med fjärrvärme. Och i takt med staden växer så utvecklas ju det samarbetet hela tiden. Varför lyfter jag det här då? Jo, då kommer jag in på det här med etableringar. Vi har ju lyckats man får till en etablering då med Apotea som kommer förlägga sin nästa sajt i Varberg. Och en av de största anledningarna som jag vill säga att de tittade på Varberg, det var just hållbarhet och få till hållbara energilösningar. Och då
var den här fjärrvärmen, den hållbara fjärrvärmen, egentligen nyckeln till det här, och att energibolaget var en sån viktig spelare. Det känner säkert många andra kommuner igen också, när man, alltså det är många olika lokaliseringsfaktorer som behöver prata sig samman, men just det här med energin och hållbarheten i den blev otroligt viktig. Och när man inte bara klarar det här via fjärrvärmen, utan då behöver man ju ha hjälp. Är det solceller, och hur ser eltillgången ut, eller effekttillgången ut i övrigt, och hur jobbar man med batterier, och hur kan man ladda sina lastbilar, och närheten till motorvägen. Så det här tillsammans blev en stark konkurrenskraft för att förlägga sajten till Varberg. Och där tycker jag liksom det är det här exemplet att man jobbar tillsammans, men att hållbarhet blir så mycket viktigare vid etableringar nu, och det kommer bli ännu viktigare i framtiden, tror jag. Och det är också viktigt hur mycket mark tar man i anspråk, så att man inte använder mer mark än vad man egentligen behöver, så att vi är hållbara där också. Så det var ju liksom ett litet konkret exempel. Jättespännande med. Men jag tror att du är spot on vad det gäller både det här med energi och alltså kopplat till etableringar och hur vi kan kommunicera ännu bättre kring vad finns det för fördelar med de specifika kommunerna och vad kan vi erbjuda. Och kanske också så att säga inte bara vad som finns nu utan vad som finns i pipen vad det gäller klimatinvesteringsplaner och så vidare. Så tänker jag. Så att, spännande. Jag tror att det är många kommuner som också sitter med samma situation som ni gör. Jättebra. Tack så mycket. Vi går över till Eva-Lena. Och då är det ju så här att om ni andra två tyckte att det var svårt att välja ett exempel så tänker jag att du är Eva-Lena som ju är vice VD och hållbarhetschef på Business Region Göteborg. Du har haft ett ännu tuffare jobb att välja någonting eftersom Business Region Göteborg är ju, kan man säga, på sätt och vis näringslivskontoret för Göteborg plus alla kranskommuner. Så vad har du valt för exempel och varför valde du just det? Tusen tack Lena för att jag får vara med och dela med mig av det arbetet som vi gör här i Göteborg och i Göteborgsregionen. Och tack också Louise och Martin för era goda och fina exempel, för vi behöver allihopa hjälpas åt. Jag kommer välja ett inom fastighet och bygg. Där kunde vi se att det är ju en av de branscherna som behöver ställa om otroligt mycket. Och då valde vi fastighetsföretagen som också är beställarna av bygg och när man bygger nytt då. Och vi tittade på färdplaner. Det finns ju 22 stycken färdplaner i Sverige som alla branscher kan hänga upp sitt arbete på för att bidra till hållbarheten. Och där är tuffa mål, och Göteborgs stad har ännu tuffare mål när det gäller i vårt klimat, miljö och klimatprogram. Och vi samlade branschen, fastighetsägarna, och ville då skriva en avsiktsförklaring med dem för att kunna skapa en mer återbruksmarknad. Att vi inte bara river och slänger material hela tiden, utan vi kan bygga på ett mer hållbart sätt så att vi kan bevara och återanvända material i hela fastighets- och byggbranschen. Och vi har 51 stycken offentliga och privata fastighetsägare som har skrivit på den här avsiktsförklaringen, där man också fick en väldigt fin återbrukad tegelsten med sig. Och det har vi också lyft i kommunikationen, vilka bolag det är som har skrivit under och lagt ut på LinkedIn och i våra kanaler. Och vi samlar ihop hela branschen här 4 gånger om året och har olika marknadsdialoger för att prata om utmaningar och möjliga lösningar. Och vi bjuder in även internationellt då från både Holland och Danmark som har kommit väldigt långt i de här områdena, där de ger goda konkreta exempel. Och jag var med på en utav dialogerna, och det var så koncentrerat och fokuserat på att verkligen vilja ställa om.
Sen mäter vi dem också. Vi mätte dem på ett nollläge när vi började och sen har vi gjort en första mätning då, för vi började med det här 2022 och vi mätte dem 2023 och vi har sett en bra förflyttning att man jobbar mer med återbruk och också ställer krav, för det handlar ju om att både efterfrågan och tillgången ska öka så att det finns möjlighet att bygga mer hållbart. Och vi har också då instiftat pris för bästa återbrukare men också bästa uppstickare som har tagit många kliv då som kanske inte hade kommit så långt innan. Sen har vi också byggt en plattform där man kan byta erfarenheter och söka upp olika företag som har gjort olika lösningar så att man kan hela tiden bygga på sin kunskap och kompetens så att man blir mer och mer hållbar i sitt byggande. Och det har varit väldigt stort intresse för detta, så till och med företag upp från Stockholm, fastighetsbolag, har kommit ner hit för att då vara med i det här handslaget. Så det delar vi gärna med oss av, så jag ska dela det i länken sedan så att ni kan läsa mer om handslaget just för bygg, anläggning och fastighetsbranschen. Mm. Jag stannar där, tack. Ja, men vad jättespännande. Det här med att ni också mäter tycker jag är jätteviktigt, för att vi behöver jobba mer med just uppföljning och att också ligga på plan. Ni andra har ju också nämnt att det är plan, så att vi kommer bort ifrån det här med spridda skurar. Jag vet att det är flera städer som också så att säga, har sneglat på er och också börjat göra liknande saker. Ni får hemskt gärna dela det i chatten. Jag tror att här bubblar det just vad det gäller byggsektorn, och det ligger ju också i linje med vad EU har sagt att vi behöver fokusera ännu mer på. Tack så jättemycket. Ja, superbra. Jag tänker att vi kör en liten snabb runda med några konkreta exempel igen. Så Louise, vad har du att lite kort berätta om också från Linköping? En av alla de sakerna ni gör. Ja, men om jag tidigare gav ett exempel på hur vi samverkar med kunskapsintensiva climate tech-bolag, så finns det ett annat exempel där vi samverkar med de stora energikrävande bolagen, och det är vad vi kallar för Linköpingsinitiativet. Linköpingsinitiativet är då en plattform för nätverkande och erfarenhetsdelning, kan man säga, främst inom utmaningar inom energi, transporter och effektiva resursflöden. Och vi sluter avtal då med de här bolagen. Under pågående avtalsperiod så är det 18 bolag som är med i Linköpingsinitiativet. Och det är ju, de kommer från alla branscher. De kommer framförallt, många kommer från fastighet, men de kommer också från industri, från livsmedelsbranschen. Man kommer alltså från olika branscher, och det är det som är det unika med Linköpingsinitiativet. De har ju sina branschvisa nätverk, men det här, när de får träffas över branscherna, tycker de är väldigt spännande. Och vi har också med våra egna bolag, bland annat naturligtvis Tekniska Verken är ju en viktig medlem i Linköpingsinitiativet. Mm. Och då träffas man i både utmaningar, inom utmaningar man åtar sig, alltså att jobba med två utmaningar och dela erfarenheter med varandra. Och så träffas man inom utmaningarna, men man träffas också på storträffarna, alla tillsammans då, digitalt eller fysiskt. Mm. Och sen tar vi fram en gemensam årsrapport. Jag kan bara vinka. Så här viftar jag med den, där man redovisar sina klimatåtgärder. För vi tänker att Linköpingsinitiativet ska ju också i nästa steg inspirera fler. Mm, jättebra. Mm. Nej, men det här korsvisa tror jag också finns en framgång i, liksom att jobba i branschen. Så kombinationen, jättebra. Martin, vad vill du lyfta för någonting från Varberg? Ja, nej, men det var väl ett rätt konkret exempel jag lyfte innan, men jag kan ändå inte springa förbi det stora stadsutvecklingsprojektet som pågår i Varberg just nu. Vi säger just stadsutvecklingsprojektet, men det är ju egentligen tre projekt. Det är ju en ny stadsdels vid havet som ska byggas, sen byggs en ny tunnel och sen byggs en ny hamn. Och där finns ju otroligt spännande utmaningar med det, men det finns också mycket hållbarhet att jobba med. Och bara snabbt kan jag säga, det är ju 3 kilometer bergtunnel som byggs, och det är klart att det blir enormt mycket bergmassa, men det har också blivit väldigt mycket mjuka massor. Och de massorna har vi tagit tillvara på och övertäckt en gammal deponi som nu då kommer bli ett
ett naturområde. Det ligger precis vid Naturum och det är på samma sätt man har jobbat i Örebro sedan tidigare till exempel. Så det som är spill blir helt plötsligt någonting väldigt bra, och likadant med bergmassorna, det blir ju möjlighet då att fylla upp hamnen, så den kommer vi behöva klimatsäkra och höja. Så trafik i tunnel kommer vara redan i juli 2025 och hamnen kommer invigas under hösten 2024. Det tredje projektet här, det är ju stadsdelen Västerport som ska byggas. Det har vi bestämt, det har politiken varit väldigt tydlig med, men nu är det överklagat till mark- och miljööverdomstolen. Men oavsett hur utgången blir så kommer ändå Västerport att byggas. Och där har vi väldigt högt ställda väldigt hög hållbarhetsprofil på det området, och vi har ett eget hållbarhetsprogram och vi kommer certifieras enligt CityLab, och det här utarbetas och förändras hela tiden i takt med hållbarheten utvecklas. Så jag vill liksom slå ett slag för det också, hur bra de här tre projekten i staden samverkar. Och sen en annan del i det här också, att Implenia då, som har uppdrag från Trafikverket, har ju anställt mycket lokala bolag, såklart regionala, nationella, internationella också, men det är ungefär 100 lokala företag som levererar till tunnelprojektet, och det tycker vi från näringslivssidan såklart är väldigt bra. Och de har bidragit med väldigt goda exempel, varit med på ett forum som vi kallar för Byggröra i centrum, BRIC, och berättat för oroliga företag i stadskärnan, i centrum, och hur det här projektet fortlöper. Så att nu är det ju inte så himla lång tid kvar, det är ju drygt 1,5 år innan tunnelprojektet är färdigt. Mm. Så jag har lagt en liten länk om man vill läsa mer om hur de här olika projekten förhåller sig till varandra på varberg.se/varbergväxer. Mm, jättespännande. Och så att det låter som att det finns många goda anledningar till att komma till Varberg och titta på hur det går. Det tycker jag absolut. Ja, och man behöver inte vänta 1,5 år heller, utan det finns redan nu bra saker att titta på där. Tack så jättemycket, Martin. Eva-Lena, ett exempel till från Göteborgsområdet. Vad kan du välja? Ja. Naturligtvis måste jag ju lyfta batterifabriken som håller på och ska börja byggas här. Och då handlar det ju om transportbranschen, och där Skellefteå har kommit mycket längre och där vi benchmarkar med dem. Men även Mariestad där AB Volvo kommer bygga en batterifabrik. Så att här har vi mycket kunskap att hämta ifrån. Och de ställer ju höga krav på, jag tänker om man ska tänka industriella symbioser med tekniskt vatten. Hur kan man hela tiden resurseffektivisera överflöd av olika material? Men tänkte också i samband med detta lyfta Gothenburg Green City Zone, som där man testar framtidens transportsystem, där nya lösningar både för fordon, infrastruktur och transporteffektivitet görs tillsammans med båda Volvobolagen, RISE, BRG, och vi bjuder in hela tiden nya aktörer för att hitta nya effektiva lösningar. Och målet till 2030 då är att zonen ska vara utsläppsfri 2030. Och de områdena som man då har koncentrerat sig på är Lindholmen, evenemangstråket runt Korsvägen där också Västlänken byggs, men också i Mölndal, Forsåker, där man ska bygga ett nytt bostads- och en ny stadsdel, där man också vill jobba så att det blir utsläppsfritt. För att vi också ska kunna ha både en bättre luft att andas, men också ljudnivåerna, tänker jag, som också skapar stress och oro i städerna. Så jag tänkte stanna där med det exemplet också. Mm. Jättebra, väldigt bra att du tar upp det här med
mervärden också som man lätt glömmer i de här sammanhangen som är jätteviktiga att lyfta. Ni har ju allihopa faktiskt redan nu lyft så att säga, hur ni samarbetar med andra och inspiration hämtat. Men vad ser ni att vi skulle kunna göra ännu mer? Alltså, vad är Besitter som plattform? Vi är ju till för att man ska kunna samarbeta med. Vad skulle vi kunna göra just kopplat till samverkan kommun näringsliv? Har ni några tankar och idéer där eller exempel som ni, ytterligare exempel som ni vill lyfta kring hur ni har jobbat tillsammans med andra? Ja, jag har, men det kanske vi alla har. Ja, jag vet inte om man räcker upp handen i Zoom. Men, ja. Jag är inne på att det finns mycket att göra, men vi har ont om tid. Men om vi bara tar det här med upphandling. Mm. Vi som jobbar med näringslivsfrågor, vi ser ju hur LOU allt för ofta blir en både administrativt krånglig och besvärlig tvångströja. Det finns ju en viss beröringsskräck hos många tjänstepersoner inom kommunen när det gäller samarbete med näringslivet. Och då tänker jag, hur kommer vi ha? Och istället behöver vi använda upphandling som ett verktyg för framtidens hållbara kommuner och städer. Alltså vi kan både bygga in hållbarhetskrav naturligtvis i våra upphandlingar, men vi kan också börja mycket mer nyttja de beprövade metoder och modeller som faktiskt har utvecklats för att kunna samarbeta med inte minst innovativa företag. Vi har mängder av dem i Sverige. Vi är en kunskapsnation. Och det nyttjar ju stora bolag. Och det skulle vi som kommuner också kunna göra mycket, mycket mer. Mm. Och det vill jag nämna Ignite Public och Compare. Det är två sådana väldigt... Det är liksom beprövat, det fungerar. Vi ska bara börja våga. Det är... ja, jättebra budskap. Vi har plattformar, det gäller bara att göra mer av det. Mm. Eva-Lena, du vill lägga till något annat? Ja, jag vill egentligen bara hänga på Louise, därför jag tror att när det gäller upphandlingarna så behöver vi också följa upp, för det säger de andra som inte vann upphandlingen, att både kommunen då, när vi ställer höga krav på dem, att man verkligen följer upp det och att det också kan bli någon konsekvens av att man inte heller levererar precis det man har sagt då. För vi måste veta att vi får det vi efterfrågar, så att man verkligen ställer om, för annars blir det ingen marknad och ingen efterfrågan på nya produkter, och då sackar man efter i att göra de här investeringsplanerna. Så det var egentligen bara det jag ville komplettera på dig, Louise. Jag tycker det är ett bra verktyg och där måste vi jobba. Ja, och där kanske det finns anledning att samprata oss kring hur man gör sån uppföljning. Jag vet till exempel i Trollhättan stad, som också är en medlem i Viable Cities, där har de ganska nyligen anställt en person just som ska jobba med uppföljning utav avtalen just utifrån det här perspektivet. Och det är ju en jättebra resurs. Martin, vad har du för tankar? Egentligen bara applådera det ni gör. Nej, men det är precis just det här med upphandling, det är vi inne på också. Men jag tror vi behöver också hjälpa, du var inne på det lite Louise här, med kanske de som inte är så vana på att lämna anbud, och hur gör vi det och hur går man samman, och där kanske sitter mindre bolag som har väldigt spännande idéer men som inte får för sig att lämna anbud i en offentlig upphandling. Vi har börjat med något som vi kallar för upphandlingsdialoger, där vi försöker bjuda in företag, både små och stora, och för det första att visa hur går offentlig upphandling till, men också hur man kan gå samman flera olika aktörer och lämna ett gemensamt anbud. Och ofta brister ju anbuden på, eller att man inte får in så mycket anbud inom det hållbara området. Så där tror jag vi som offentlig aktör kan göra mycket, mycket mer, och jag tror att vi skulle kunna dela ännu fler exempel med varandra. Men jag tycker den här upphandlingsdialogen är ett bra sätt att komma igång. Nej, och kanske också det här att man själv får kanske nya perspektiv vad som egentligen är utmaningen också, så att man kanske skruvar på sina tankar i upphandlingen där. Ja, vi har rådighet över, tänker jag. Ja, precis. En sista kort kommentar ifrån Louise. Sen så börjar det bli dags för oss att gå ut i grupprummen. Ja, jag förstår Lena. Jag tänkte vi kanske skulle säga något om EUs taxonomi också, för det lyfte ju du häromdagen, och det tycker jag var jätteintressant, för att EUs taxonomi kommer ju, visserligen påverkar det bara stora bolag nu, men det kommer ju, och det påverkar redan indirekt SME, inte minst de som är leverantörer. Så jag tänker, här har vi ju också en uppgift, att det är viktigt att de får en förståelse för vad det här innebär. Det kan ju bli en konkurrensmöjlighet om man bara begriper hur man ska rapportera.
Så att det är väl också någonting vi skulle kunna göra inom ramen för Viable Cities kanske. Jag vet inte. Eller påverka Tillväxtverk eller andra som skulle kunna ta den här rollen. Absolut. Där har vi ju absolut den möjligheten i och med att vi har myndigheterna med oss och 23 kommuner som faktiskt omsluter 40% av Sveriges befolkning. Så superbra exempel. Samarbeta kring EU-taxonomin och kring upphandling. Men jag är säker på att ni som lyssnar här idag också sitter på jättebra exempel. Så att nu kommer vi gå ut i den delen där vi får reflektera tillsammans och vägledande frågor kan vara: vad har jag tagit särskilt intryck av? Vad är användbart i mitt arbete och vilka erfarenheter har jag att dela med mig av?